God dag kära vänner. Välkomna till den halländska julkalendern 2023 med mig, Tomten, som guide. Vi kommer under 24 dagar att få höra berättelser om olika saker, företeelser eller personligheter av kulturhistoriskt intresse. Idag, den 6 december, ska vi besöka Bonadsmuseet i Unnaryd, cirka 21 kilometer sydost om centralorten Hylte. Där ska Sören Kabell berätta om bonader och hur de användes i julfirandet förr i tiden. Kära tittare, följ med! Det vi har berättat här i Bonadsmuseet i Unnaryd, det är egentligen att för jultomten kom, förra seklet, då har de gamla berättat att det fanns ingen tomte. För då startade julen när mamma och pappa kom in med sin bonad, rullade ihop, så hade de lagt julgodis in i rullen med bonader. Och så ropade jul in, och då började julen, för då satte man julbonaderna upp. Man bonade om sitt hus till jul. Och så satt de upp under hela julen. Och tomten, han kom först mycket senare. Det var en borgerlig tradition som kom in på slutet på 1800-talet, det var på 1900-talet. Så du är en välkommen gäst. Men förr var det de här fantastiska hemgjorda, tempermålade berättelser som folket betraktade som jul. Sen efter jul så plockar man ner dem. Då kallas det här i Småland för fårängladagen. Alltså den dag änglarna får hem igen. Julen är slut, goodbye, nu får vi hem. Tjuren Knut exempelvis, tror jag det heter idag. Och då plockar man ner bonaderna, rullar ihop dem och sparade dem så man hade dem till nästa år. Och det är ett av skälen till att pigmenten, färgerna är så kraftiga som de är. Det är man har inte haft dem uppe i sol och sommar och förstört pigmenten med ljus. Utan man sparar dem som man har till nästa år. Och en del av de här, de har sparat här i 200 år. Han här Levi Arnsson, eller syskonen, de gamla syskonen ute i Sjö. De har ju då bevarat, deras familjer har i 7-8 generationer bevarat de här bonader som en helgedom. Det är fina familjer. Sen på 1800-talet så sålde man ut det mesta, men vissa familjer stannar kvar. Nej, vi säljer inte. Och då har 5, 6, 7 generationer efter så upptäcker de att nu har de ingen som längre har plats med dem. Och då finns de här fina familjers gamla bonader finns kvar. Och då kommer de och frågar om vi vill ha dem här. Det är berättelsen om julen och jultomten och bonadsmåleriet. Tack för att ni tittade. Vi ses imorgon.